بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Nu är vi inne i Zulhijja månaden och det här är vår andra föreläsning eller påminnelse för Zulhijja månaden. Förra veckan när vi hade vår första föreläsning under Zulhijja månaden, då det var dag ett för den här månaden. Nu är vi under åttonde dagen, åttonde Zulhijja. Så förra veckan det var början av Zulhijja och idag åttonde Zulhijja, det är början av Hajj. De här dagarna av Hajj börjar idag och vi var inne på och diskuterade förra veckan angående omständigheterna. På grund av omständigheterna så har man inte möjlighet utifrån Saudiarabien, så kan man inte åka dit. De som bor eller lever utanför Saudiarabien kan inte åka in och göra Hajj den här året. Men oavsett omständigheterna så är Hajj-dagarna ändå viktiga. Och det ska vi inte glömma nu när Hajj-dagarna är inne och framför oss. Så från 8 Zulhijja, från idag till 13 Zulhijja, så är det Hajj-dagarna som vi ska tänka och ha framför oss. De viktiga Hajj-dagar. Varje dag är viktig från 1 Zulhijja till 10 Zulhijja och sen om vi fortsätter Hajj-dagarna då upp till 13 Zulhijja. Så att vi använder dem och anstränger verkligen så att vi verkligen gör det bästa av den här tiden. Ännu en sak som är värt att nämna här, som är det är den andra dagen i Hajj, 9 Zulhijja, Arafa-dagen. När de som åker för Hajj, under Hajj, då är de i Arafa. Och där platsen, den platsen är speciell och det sägs för de som åker för Hajj att de ska ägna tid åt dua, åminnelse och kallan. Zikr och dua ska de ägna tid åt. Vi som inte åker och vi som inte är och gör Hajj, för oss den här dagen är också viktig. Och då för att efterlikna dem som åker för Hajj, en sak vad vi kan göra är att fasta. Och den här dagen är ingen vanlig dag. En judisk man kom till Umar radiyallahu an och den här judiska mannen säger till Umar radiyallahu an: ni har en vers i Koranen som är värt att fira. Om vi skulle få en sån vers i våran bok för oss, då skulle vi fira och då skulle vi ta ledigt och fira den dagen. Umar radiyallahu an, han visste Koranen har ju över 6000 verser. Hur ska jag kunna lokalisera den versen, vilken är den vers i Koranen och vart i Koranen är den versen? Så den här juden, den här judiska mannen, han nämner den här versen: Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Då Umar radiyallahu anhu säger: jag vet exakt när den här versen uppenbarades och vart. Och då han nämner det var på Arafa-dagen. Och då den här versen berättar ju att idag religionen islam är komplett och Allahs välsignelse och gåvor har fullbordats och Allah är nöjd med oss med religionen islam som Allah har gett oss. Så den här versen kom under Arafa-dagen och den betonar också vikten av Arafa-dagen som vi förstår härifrån. Och profeten sallallahu alaihi wasallam en gång satt i en samling, så kom en person och frågade profeten sallallahu alaihi wasallam om Arafa-dagen,
Och då profeten sallallahu alaihi wasallam berättade om fastan under Arafa-dagen. Och då sa profeten sallallahu alaihi wasallam till sammanfattning: yukaffiru sanat al-madi wa sanat al-qabila. Att den tar bort våra synder från förgående året och kommande året. Så det här fastan under Arafa-dagen, det är väldigt speciell. Den tar bort två års synder. Ett år gående året som förbipasserande år och ett kommande år. Så då har vi väldigt stor chans att ta och inte liksom missa den chansen. Och nu kommande Arafa-dagen, det vill säga imorgon, då det är en torsdag. Och torsdag ändå profeten brukade fasta. Måndag och torsdag brukade profeten sallallahu alaihi wasallam fasta. Så det blir torsdagen och Arafa-dagen tillsammans. Så har vi chans att fasta inshallah. Med detta sagt, från imorgon fajr också, 9 Zulhijja, så finns det något mer att göra. Från fajr av 9 Zulhijja till asr av 13 Zulhijja, det vill säga 5 dagar, och det vill säga 23 salah, 23 bön. Det är efter varje obligatorisk bön, salah, fard salah, så säger man en gång takbiret ashrik. Och det är Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar wa lillahi alhamd. Det här är väldigt värdefull och det här är väldigt mäktig kalima. De här är väldigt mäktiga ord. Så att vi säger dem en gång efter varje fard salah, 23 salah i en av rivaya. Sen finns det en annan rivaya, det är för mindre salah. Men jag nämnde den här rivaya som sägs om 23 salah efter varje fard salah till 23 salah. Så säger man de här kalim en gång högt. Och med detta sagt, så 10 Zulhijja, Yawmun Nahar, Eid-dagen, det är den dagen det kallas för offerhögtiden, Eid-ul-Adha, när man offrar något för Allah subhanahu wa ta'ala. Under omständigheterna, om vi ser hur det är runt kring om i världen, det är svåra tider. Kanske någon har förlorat någon anhörig, någons nära och kära är inom svårigheter genom att de är sjuka, eller man kan inte resa till dem, man kan inte hälsa på dem. Så det kan vara under olika omständigheter firar vi Eid den här gången. Men fortfarande den här Eid-glädje ska finnas, att Allah har gett oss den här möjligheten att fira Eid. Så vi ska fira, vi ska, när det kom till sorg så ska vi sörja som Allah subhanahu wa ta'ala har sagt och profeten har visat. När det kommer till glädje, då ska vi vara glada som Allah har sagt till oss och profeten har visat. Så den här firande med Eid, det i sig, det är ibada. Som Allah ger oss möjlighet att vi kan verkligen ta nytta av de dagarna som kommer framför oss. Från och med idag, hajdagen, imorgon, Arafa-dagen och sen Eid-dagarna som kommer framför oss. Och att ännu en sak som vi har nämnt tidigare, det är att offra något för Allah subhanahu wa ta'ala, en del i en stor djur, det vill säga ko eller kamel, eller en hel får eller get eller lam eller något annat som sägs offra. Att om vi har den möjligheten, vi lär från de lärda och gör det inshallah. Så vi frågar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah accepterar från oss de ansträngningarna som vi har gjort under de här dagarna från första Zulhijja hittills, och inshallah Allah ger oss möjlighet att vi fortsätter anstränga oss. Och en sak som för att göra tydligt, det är de som åker för hajj, även om kanske vi inte känner någon den här gången som har åkt för hajj, men de som åker för hajj, Arafa-dagen, fastan är inte för dem. Två anledningarna som är de lätta att förstå kan jag bara säga och nämna här. En anledning är att de är resande, så de fastar inte på grund av det också. Och den andra är la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Allah vill inte försvåra för någon. Hajj är redan en situation där man går igenom lite, om man säger så, att det är lite tufft redan. Och det är varmt och det är lite tufft, och man går igenom olika ibada under hajjdagarna. Så att fastan ska man inte hålla under Arafa-dagen heller.
som Allah underlättar för oss att acceptera och ge oss möjlighet att vi kan inshallah implementera det som har blivit sagt och inshallah förmedla andra också. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.